Best for Soil! Biofumigering praktisk information, fördelar och nackdelar Hej där! Jag heter Vincent och jag har forskat om biofumigering under de senaste 15 åren. I den här Best for Soil-videon finns information om denna metod för sjukdomsbekämpning som har utvecklats för att ersätta kemisk rökning av odlingsmark. Så, vad är biofumigering? Det är användning av vissa gröngödselväxter som innehåller naturliga kemikalier som omvandlas till giftiga gaser efter att de plöts ner i jorden. Dessa gaser kan hjälpa till att hämma jordbuna sjukdomar. Kolväxter, särskilt senap och durraarter, arter är de viktigaste gröngödselgrödorna som används för biofumigering. Senap innehåller glukosinolater, som omvandlas till en mer verksam grupp av kemikalier som kallas isothiocyanater. Denna grupp ger senap dess starka distinkta smak. Durra-arter innehåller durin, ett ämne som omvandlas till vätecyanid. Detta giftiga ämne kallas också blåsyra. För båda grupperna av växtarter finns det stora skillnader mellan kultivarerna när det gäller mängden av de giftiga ämnena. Forskningen kring biofumigering var ett svar på utfasningen av metylbromid, ett ofta använt kemiskt fumigeringsmedel. Forskningen satte i stort sett igång på 1990-talet. För att biofumigering ska fungera måste kultivarer med hög biomassaproduktion och högt innehåll av de berörda ämnena användas. Vid odling av kolväxter med mycket glukosinolat måste grödan gödas med extra svavel eftersom glukosinolater innehåller mycket av detta grundämne. Det är också viktigt att plöja ner grödorna i rätt utvecklingsstadium, som är precis före blomningen för durra eller i blomningsstadiet för senap. Växterna måste hackas fint eller ännu hellre pulveriseras för att främja en snabb frisättning av de naturliga gifterna i jorden. Bevattning är särskilt viktig när jorden är torr, eftersom det påskyndar frisättningen av de giftiga föreningarna och förbättrar deras fördelning i jorden. Om ingen bevattning är tillgänglig bör inte växterna plöjas ner när jorden är för torr. Fast en biofumigering bygger på allstring av giftiga ämnen är det en naturlig metod. Det finns inga rapporter om negativa effekter av denna metod på gynnsamma organismer och därför är metoden allmänt accepterad och används också av ekologiska odlare. Effekten av biofumigerande grödor är inte specifik. I princip påverkar isotiosyanater och vätecyanid ett stort antal jordbuna sjukdomar samtidigt. Utöver produktionen av giftiga gaser har biofumigeringsgrödan samma effekt som traditionella gröngödselgrödor. De stimulerar den allmänna mikrobiella aktiviteten. Detta minskar sjukdomstrycket på jorden. Mer information finns i gröngödselfilmerna. Grönsaksodlare gillar biofumigerande gröngödsel eftersom den växer snabbare än traditionella gröngödselgrödor. Gröngödsel har också andra fördelar utöver att hämma jordburna sjukdomar. De förbättrar jordstrukturen, minskar erosionen, bidrar med näringsämnen i jorden, förbättrar vatteninsippringen och minskar nitratförlusterna. Efter mer än 20 års biofumigeringsforskning används metoden fortfarande inte i särskilt stor utsträckning. Detta kan bero på att den är ganska invecklad jämfört med kemiska rökmedel. Effekten verkar också vara svagare än hos kemiska industriprodukter. Mängden giftiga ämnen som alstras när man plöjer ner färska växter kan vara för låg för att döda smittämnen med tjockväggiga överlevande delar som skyddar dem mot de frigjorda gaserna. Inom en växtföljd är en nackdel med denna metod frigörandet av kväve under införlivningsprocessen. Särskilt vid varmare temperaturer är det ganska få växtföljder som framgångsrikt kan kombinera en biofumigeringsgröda med en gröda som kan utnyttja detta extra kväve. Större mängder giftiga ämnen alstras av förädlade produkter av biofumigeringsgrödor, till exempel avfettat växtpulver. Sådana produkter finns att köpa i vissa länder, men de är ganska dyra och konkurrerar med kemiska lösningar. Som gröngödselgröda har den också de vanliga nackdelarna med gröngödsel. Biofumigeringsgrödor kan vara värdväxter för jordburna smittämnen eller nematoder som också infekterar de viktigaste grödorna som odlas i växtföljden. I sådana fall kan de öka istället för att minska trycket av jordburna sjukdomar. Best for soil-databaserna innehåller också många biofumigeringsarter. Det hjälper dig att ta med dem i planeringen av sunda växtföljder.